Goddagens, goddagens och välkommen tillbaka då. Då kör vi. Fortsätter vi. Jag har ätit pannkaka till lunch. Det var en av fina grejer är du. Kan jag säga. Okej. Dog ju den. Listen to the music. That unravels. Jag ska skaffa mer sån här musik. Sån här lugn musik. Det är detta jag tycker är så bra när man sitter och spelar Minecraft specifikt. Lugn musik. Kan man vara lugn med som man spelar, då tycker jag att då är det riktigt gött att spela. Det blev en bra. I alla fall, en sak är säker, det verkar gå väldigt bra för oss när det gäller den biten. Nu är det ju så, vad har vi? Vi har två stycken sådana. Perfekt. Vi behöver en till sån här. Vilket vi verkar kunna göra. Då har vi allting på det hållet. Då behöver vi conductive iron. Och för conductive iron behöver vi då... Vi har en, vi behöver tre. Så att vi behöver en till redstone. Så skulle du vara så snäll och kunna poppa ut en till redstone för oss? Nej, självklart inte. När kan du vara snäll och poppa ut en redstone för oss? En gång i... någon gång i maj? Okej. Vi får vänta alltså till maj innan den vi proppar ut redstone. Och tydligen så blev det maj nu, så att då får vi gå ner och helt enkelt fixa den här med alloysmältan. Alloy? Conductive iron. Det betyder att vi behöver bara två till. Sen vet jag inte om vi behöver något speciellt mer. Var är de där? Aha. Ska vi se här. Jättekonstigt, varför skulle jag vilja använda particle? Ah, particle customizer! Det är alltså praktiskt taget hur vi vill ha den. Hur vi vill att det ska se ut när den flyger. Det känns lite för väl fel. Zombies. Satt faktiskt och kollade lite på typ dagar, länder snarare.
halv månad. Senast, vi tar hela tiden då. Sen var, när det ju, när det var som bäst. När var saker och ting som bäst? 30, 32 klicks. Oh. Den var en bra dag. Hur fasen det kunde bli så bra i september, vet du fasen.